Vamos a la boca, ponemos. Vamos a ti, no puedo hacerte. Mira,
Jag säger 78. Thank you.
Come on!
Thank you.
Nej, jag kan inte vara med. Jag kan inte vara med.
10 godina. 10 po 2 godina. Ja, 38. Nej, men vi tycker att vi passar för skådespelarna. Det vill inte vara med. Kör! Bra! Slå av! Vem får det? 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 Jag vann. Du är inte nära för när det ändras. Jag sa 32, jag vann. Ge mig medaljen. Hur mycket var det? Vad fan, hade jag det sen? Ja. Sa han det? Nej. Jag vann. Nej, vi vill inte vara med. Det ska vara riktigt bra. Kör en sista gång. Typ 200. Vi ska till matchen en stund. Nästa gång så ska det ske. Spela! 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 Sp
Danny! Iri! Hej! Muy bien, muy bien.
Fisk.